Hej allesammans, hoppla hoppla, nu är vi tillbaka på adventskalendrar och det här blir de kalendrarna som kommer idag, den här dagen när ni ser den här. Det är typ några av de sista adventskalendrarna, jag tror inte att jag väntar på någon mer. Den här till exempel är ju då Dermaspace adventskalender, och för er som inte vet vad Dermaspace är så visste inte jag heller det. Det är en K-beauty-sida i Danmark, om jag inte missminner mig, lite likt Glow ID eller någon annan K-beauty-fokuserad hemsida. Och jag så taggade, jag köpte den här för väldigt länge sedan. Det var ett förköp, så nu har de äntligen börjat skickas ut. Så det känns ju väldigt bra tycker jag, att de kommer komma till alla 1 december. Den var inte jättedyr, jag tror att jag betalade ungefär 1000 lappen för den. Nu minns inte jag bara för det, för det är så länge sedan, men cirka 1000 lappen. Och den är jättefin, det är som en liten låda. Och jag har inte så mycket som öppnat den, den är fortfarande snurrad. Men jag tänkte att du skulle öppna den här idag, det kommer en till idag i alla fall. När ni, oh, där var en liten lappeluring, den ska inte jag läsa på ifall att det står en spoiler där. Men det är alltså så här den ser ut, oh my goodness, det här kommer bli bra. Så den här tänker jag att vi ska öppna tillsammans i år. Eller idag, om ni har missat det, om ni inte vet vem jag är. Hej, jag heter Margareta, jag öppnar över 100 adventskalendrar varje år för att ni ska kunna hitta de allra bästa. Och nu vet jag att de flesta av er redan har köpt dem som ni liksom har varit sugna på. Men jag är så taggad på att öppna den här i alla fall. Och ja, låt oss börja helt enkelt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Sammanfattningen för adventskalendrar kommer komma runt den 1 december. Där jag pratar vilken är bäst, vilken var sämst och så. Ganska spoilerfritt, men den kommer där någonstans. Så här ser den alltså ut. Undrar om jag kan ha den. Om jag böjer den här lite. Tror du att den står så då? Vi testar. Lucka nummer 1 i Dermaspace adventskalender 2022. Det är, oh, det är, oh, oh. Det är, oh, oh. Det går bra nu. Det här är en pH Balancing Rich Cream ifrån Needly. Jag har aldrig hört talas om. Det är en balanserande, nu ska vi se, rich cream. Jag vet inte riktigt om jag ska välja vilka, jag ska ha min lilla, jag har en liten ögonbrynskniv som jag använt för att skära upp paket här idag. Jag kommer ju obviously inte använda den på ögonbrynen sen. Nu högg jag mig i fingret. Okej, okay, kids, don't play with knives. Jag ville bara öppna den, jag ville se hur den ser ut. Nej, nu kommer det blåa hela videon. Åh, så jävla typiskt, jag har inte skadat mig så många gånger. Men så här ser den ut, och jävla vad snygg. Det är alltså en balanserad rich cream. Det står P och sånt, allt det där. Men alltså det är koreansk beauty. Och jag vet ärligt talat inte riktigt. Jag vet ärligt talat inte riktigt vilka märken Dermaspace har. Det är inte en hemsida som jag någonsin handlat för tidigare. Men det är så många som har frågat om den. Så jag tror att ni är ganska många som har handlat ifrån dem. Så spännande. Första är alltså då en... kommer ni se med, sitta och suga på mitt eget blod en stund. Fan vad nice. Men... många av er verkar i alla fall ha hamnat därifrån, eftersom ni är så många som har bett om det. I lucka nummer 2 så är det ifrån Saloon Master Hair Clinic, en proteinbomb hair treatment for damaged hair ifrån Mison. Eller Mison, är väldigt oklart hur man uttalar det. Det här märket har jag testat ganska mycket ifrån. Det är ett av de första K-beauty-märkena som jag har testat faktiskt och tycker riktigt, riktigt bra. Om ni undrar förresten vad jag har på ögonen, jag vet att frågorna kommer komma när jag har glitter på mig. Jag länkar den nere i beskrivningen. Kul! Hair treatment for damaged hair. Det är ju ingen fullstorlek, men det är, jag tänkte om det stod någonstans. Hur stor den var? Det gör den inte. Men den här treatment i alla fall. 3 har vi här borta. Jag har typ glömt bort hur jag uppför mig i de här kalendervideorna. Jag har gått vidare med mitt liv. Här har vi en liten sheet mask också ifrån Needly. Onekligen så måste jag ju läsa på lite mer om det här märket. För det låter ju väldigt spännande. Det är i alla fall Peony Jelly Mask with Peony Flower. Sjukt lyxig sån här förpackning. Ja, fan vad nice. En sheet mask. Väldigt on brand för K-beauty ju. Såklart, nu ska vi se här, 4 har vi här nere. Jag gillar verkligen utseendet på kalendern, superfint. Där har vi ifrån Milford, deras vitamin A, Collagen Rich Serum. Den här ser ut som att den är i fullstorlek. Det är 30 ml serum alltså med vitamin A, eller Vita A står det. Jag vet inte om det är en anti-age serum containing kollagen och vitamin A. Det är alltså en vitamin A är ju retinol eller retinal eller så som är
Svin nice, fan vad kul. Snygg flaska också, alltså K-beauty never ceases to amaze me. De verkar ha mycket roliga märken som inte typ Glow ID och sånt. Ni vet att jag älskar K-beauty, handlar väldigt mycket från Glow ID. Det känns som att de har lite andra K-beauty märken, vilket är så kul. Korean beauty är ju, de har ju enormt mycket märken alltså. I lucka nummer 5 så har vi en liten grapefruit vita peeling gel ifrån G9 Skin. Också nytt för mig. Det som jag känner igen hittills är ju Mison. Det är alltså en liten pil. That's nice. I don't have anything to say. I'm sorry. Lucka nummer 6. Och vi har det är en till. Oh, den här har jag däremot testat, just den här masken faktiskt. Jag tror att den kom, nej men gud, jo det var 6 ju. Jag fuskar inte nu, nej 9 är där ja. Jag undrar om inte den här kom i en kalender. Jag öppnade några utländska hudvårdskalender förra året. Och jag undrar om inte jag fick den i en sån, hur som helst. Jag har fått den någon gång, eller köpt den på typ, jag vet inte, Jess Style, I don't know. Men jag har testat den här och jag köpte ett typ ett 5-pack och minns att jag använde upp alla 5 och tyckte om dem. Så det är roligt, men det är alltså Barrow Lab, deras AHA och BHA sheet mask. Så det är en exfolierande sheet mask. I like that. Sjuan är stor, det gillar vi. Den är dock lätt, okej, okay, det gillar vi inte. I'm done. Jag vet, jag är liksom 110 eller någonting adventskalendrar in det här året. Mina standarder är betydligt högre nu än de var i september liksom. But I hate it. Det ser ut som att vara ett nice hårband, men I don't have time for that. Big boxes borde betyda big products. 8. Där har vi en mini ifrån, ja det är det här jag aldrig kan uttala då. Det här har vi pratat tidigare. Jag har bland annat sparat ett solskydd från det här märket som jag för övrigt har testat och älskar. Finns i, jag har 2 stycken videor uppe på kanalen nu. Jag tror att det kommer bli en tredje där jag testar smink och hudvård och skönhet så ifrån kalendrarna. Och där testar jag ett solskydd ifrån dem som har vunnit årets solskydd flera år i rad. Svinbra. Men det är alltså IS Tree, eller så säger man någonting helt annat, men jag ger upp. För det är ISN Tree, så I don't know if there's a sätt att uttala det, det gör det ju såklart. Men jag uttalar ju inte någonting rätt när vi pratar koreanska, för att jag kan inte ett ord koreanska. Trots att jag älskar Korea, den koreanska kulturen och koreansk mat i mitt favoritmatkök, så kan jag inte uttala ett ord. Kanske borde lära mig några koreanska ord till nästa år så jag kan imponera på er. Det är i alla fall deras hyaluronic acid water essence. Älskar essenser. So that's nice. Snart slutar det blöda här, så nej, nu har jag snart slutat blöda. Det var inte så mycket. Det var inte så skönt ska jag säga. That's gonna hurt like a motherfucker. Nu ska vi se här, lucka nummer 9. I lucka nummer 9 så har vi ytterligare en sheet mask. Och det är deras, nu ska vi se här, Farmstay tror jag är märket. Och det är Real Shea Butter Essence Mask. Glossy och Nutrition. That's nice. Jag vill inte att ni ska jämföra den här alldeles för mycket typ med Glow ID och sånt. För den är betydligt dyrare än vad Dermaspace adventskalender är. Så kom ihåg det när ni jämför och tänker. En liten shit mask till i alla fall. Väldigt, very Korean. 11. I lucka nummer 11 så har vi ifrån, Benton. Älskar Benton, deras snailprodukter är exemplariska. Det här är Bentons Deep Green Tea Toner. Jag har faktiskt testat den här, jag tycker att den är trevlig. Väldigt lugnande och återfuktande. När jag hade mer upprörd och röd hud, då använde jag den här och den är väldigt lugnande och väldigt återfuktande. So that is nice. Min hud är liksom inte så upprörd längre för att jag vet precis vad min hud gillar och inte gillar liksom. So that is nice. En till sheet mask, det är lucka nummer 12. Vi har en till sheet mask. Oh, den här är jättetrevlig också. Den här är, det var från samma märke som jag pratade om innan, Barrow Lab, och den här har jag också använt. Jag har nog bara inte reagerat på namnet tror jag. Jag är ganska säker på nu när jag tänker efter att jag köpte dem på Yes Style faktiskt, innan det blev lite kaos där med frakt och tull och så. Men Hyaluron, det är deras återfuktande sheetmask alltså. Really nice, I like them. Och idag, vad var du för nummer då? Gud, nu börjar vi igen hörni. Jag tänkte att jag var över det här hörni. But it's fine. 13 tror jag att vi är på. I 13 så har vi från Needly igen. Deras Sikash... Oj, oj, oj. Vilket svårt namn. Sikashid Relief Cream. Så säger man inte. Whatever. Sikashid Relief Cream.
i alla fall 27 ml. Tråkigt ändå att vi får två stycken krämer ifrån samma märke. Kunde vi inte ha fått någonting annat, tycker jag. Spännande variation. But it was nice. 14. Och nej. Ni vet hur jag känner för utfyllnadsprodukter. Dock är det här en typ av utfyllnadsprodukt som jag tror att jättemånga av er, speciellt om ni brukar maska, kommer till kom. Jag ska visa. Jag ska bara få upp den här plastdelen. Det här är alltså en silikonmask som du kan sätta över din sheetmask om du upplever att den liksom rymmer iväg. Så du kan sätta den bakom öronen och så, så att den sitter på plats. Och det gör också att saker absorberas in i huden lite lättare och sticker inte iväg i luften så himla mycket. Och det här är en skitbra grej. Jag har en sån här själv. Jag brukar vara lite lat och använda den, men jag har en som jag tycker om. Kanske ska spara den ändå, för de håller inte hur länge som helst. De blir också lite slitna, ni vet, när de sitter bakom öronen, så har jag ganska stort ansikte. Så att, så. Ändå en kul utfyllnadsgrej, för det är väldigt on brand. Mycket bättre än ett hårband, I must say. Och ni, 10, vad hoppade vi över förut? Oh, den här är jättetung. Hur är jag, har ni varit över det då? Oh my goodness. Ifrån Mison, som jag pratade om tidigare. Alltså deras Time Revolution serum. Oh, it's really good. Det här är deras Niacinamide Smoothing Body Lotion. Det står att den är fragrance free, no mineral oil, no parabener, inga silikoner och inga färgämnen. Okej, den står att den har niacinamid, vitamin C och AHA. Jag kan gissa att det är en härlig exfolierande body lotion som skulle funka bra om ni har lite såna här knottror eller rodnader och sånt. Använd inte varje kväll, skulle inte jag göra, utan kombinera med en annan. Om ni är duktiga på att smörja er, feminist. Undrar som sagt hur arga ni blev över att jag bara hoppade över den förut och bara, vilket nummer är jag på? Sedan är det en sheet mask till i lucka nummer 15 då. Och det är ifrån det där trämärket igen, ISN Tree. Det är deras Spot Saver Mugwort Ga Mask. That sounds nasty. Men det låter också nice. Steriliserad ga mask. Alltså det är lite mer tygig sheetmask om man föredrar det. It's a ga mask with 10 essential ingredients to help skin calm and hydrate irritated skin. I'ma keep that still. I do really love sheet masks. Arrelado. 16. Här har vi ett läppbalsam, ett avokado stick lipbalm ifrån Skin Food. Skin Food är ju härligt. Det är faktiskt ett märke som jag verkligen tycker om. Väldigt mycket. Vad roligt. Deras Rich Avocado Lipbalm. Brukar prata om det. Är det någon typ av utfyllnadsprodukt som företag borde ha i sina kläder, så här läppbalsam. Älskar att få läppbalsam. Jag vet inte hur ni är, men jag har alltid typ 17 läppbalsam. Det ligger en vid datorn, igång alltså. En vid datorn, en vid badrummet, en i köket, en vid sängen, en i handväskan, en i den andra handväskan, en i jackfickan, en vid soffan, alltså you name it. Läppbalsam for life. I don't want no dry lips. 17. I 17 så har vi en water tint ifrån Etude House. Eller jag vet inte om de bara heter Etude längre. Men det här är alltså en fullstorlek tint. Alltså en lip- och cheek-tint. Det har ju blivit så fucking inne med tints igen. Det är alltid inne i Korea. Det är verkligen en Korea-grej. Alltså stilmässigt. Men wow, okej, okay, exciting. I'm keeping that for myself. Åh, jag som inte skulle behålla någon mer från kalendrarna, du vet. Det har varit galet. I luckan av 18, det kommer ju också en video, vet ni, där jag visar allting som jag har sparat. En del har jag redan använt och så, men ni, ja, ni får ändå. Där är från Barolab då, det är deras aloe vera soothing mask. Och den har jag inte testat, utan det är den där återfuktande och den exfolierande masken. Så, yeah, we're doing that. Över den här som jag öppnade nu precis, så är det en kartong med ett hjärta. Jag gissar att det är den liksom som har blivit över. Ja, precis, den är tom. Kunde de inte ha slängt gett oss en extra... eftersom de bara kör 24 luckor, för att det här är ju en skandinavisk kalender. I en del länder så firar du ju julafton på den 25, så gissar jag att kartongfabriken, eller vad man ska säga, hade möjligheten att 25. Då kunde de ha gett oss en extra produkt. Snåljåpa, tycker jag. 19. I 19 så ligger den nu på golvet. Det hade väl ändå varit tråkigt om några av de sista adventskalendrarna vi öppnade i år, men jag inte tappar något. Eller hade ni inte tyckt att det var tråkigt?
Oj, oj, oj. Åh, man är stel. Man har suttit här och filmat. Vi har fått från det där trämärket då, ISN Tree, deras hyaluronic acid aqua jelly cream. Och det är matchande då den där essensen som vi fick tidigare. Spännande, spännande. 20. Vi går in på de fem sista luckorna då. I 20:an så har vi från Needly igen deras sensory hand cream. Även en sån grej jag är lite besviken. Typ jag brukar bunkra handkräm och läppar för hela året från kalendrarna. Det har inte jag kunnat göra i år. Så mycket har det inte varit. Men det här är deras hand cream i... Skulle se om det stod en doft någonstans. Rainy Garden. Top note lemon green. Middle note mugget rose jasmine. Base note musk amber woody. I'm keeping a yo. For show. 21. I 21:an så är det en sheetmask till och det är samma där från Needly som vi fick från början. Men det här är deras Desertica Calming Mask. Och Oasis for your skin. Very nicely. Very snyggt. Måste säga. Nu är det 3 stycken stora kvar. Måtte det vara 3 bra i den här nu alltså. Alltså inte för att kalendern har varit dålig någonstans. Det tycker inte jag. Den har varit bra. Men inga utfyllningar nu i slutet. Här är en kräm. Okej. Det här är Deep Hydrating Daily Cream ifrån Milford. Och det var ju samma som vi fick serumet i förut. Och det tycker jag jättemycket om. Alltså jag älskar ju matchande produkter. Jag tycker att det är nice också när man testar dem. Att det är större chans att jag kommer testa dem om jag liksom får lite mer complete. Där har vi alltså först upp, den är 80 ml. Det är stort. Men koreanerna är duktiga på att ge oss plenty for the monies. 80 ml, standard i Sverige 30 eller 50. So that's really nice. 23, näst sista lilla lådan i Dermaspace adventskalender. Den här är lätt, så det är något tråkigt. Ja. Okej, det här är tråkigt, men jag tycker att det är tråkigt. Det är en, nej okej, jag tycker inte egentligen att det är tråkigt. Jag har bara en och jag har fått några i kalendrarna i år. Så därför tycker jag att det är tråkigt, I'm sorry. Men det är alltså en sån här skalpmassör som du sätter ner i hårbotten. Antingen när du duschar eller för att stimulera med olja och så innan dusch och så. Helt ok. Jag tycker det. Bra. Nu ska vi se vad det är sista. Ni vet min favoritgrej med adventskalendrar är sista luckan måste vara den bästa luckan. Det är bara så. Här hade de ju potential att lägga den stora krämen i slutet som vi fick här uppe på 22. Så har de lagt något skit nu i 24 så blir jag ledsen. Du vet, det tycker jag är jätteviktigt. And I can't tell you more than that. Och det är något lite tyngre så... Det här är ifrån märket Skin 1004. Man kanske säger 1004, I don't know. Men det är deras Madagascar Centella Hyllu Sicka Sleep Mask. Det är alltså en nattmask. Det här märket har vi ju dukt in i några gånger också under den här kalendersäsongen. Nu ska jag inte göra mig illa igen nu då. Så säger jag, så kommer jag göra mig illa igen. Jag gör det långsammare så att jag inte gör det. Den här ska jag definitivt testa. Från Madagaskar står det. Kolla vad snygg. Oj, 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 vad snygg. Oj, oj, oj. Den där vill jag ha i mitt badrum. Det är alltså en fullstorlek sleeping pack. Alltså en återfuktande nattmask helt enkelt. Fan vad roligt. Väldigt mycket nyheter. Jag kommer spara en hel del från den här. Jag älskar K-beauty. Jag älskar att testa K-beauty. Roligt med mycket produkter jag aldrig hört talas om. Roligt med mycket produkter från Korea. Alltså mycket märken som är helt nya för mig. Det är ju egentligen bara Mison och Benton som är mycket. Eller ja, trädmärket är väl också ganska bekant med. Så att, ja men ändå roligt tycker jag. Så superrolig adventskalender. Speciellt för 1000 spänn tycker jag att den absolut hits the mark. Och jag tycker att de gör det bra också. Så... Jätteglad att jag köpte den, verkligen. Tack för att du kikade idag. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det gör mig jätteglad. Så syns vi igen förhoppningsvis i min nästa adventskalendervideo. Nej, för fan. Det blir inget med det. Nu har jag det på spin. Syns vi förhoppningsvis i min andra sminkvideo. Eller en vlogg. Eller vad det nu blir. Ha det så bra nu. Hej hej.